Varje dag i Nyhetsmorgon under sommaren så har vi en speciell sommargäst. Och idag har vi äran att gästas av en av Sveriges absolut bästa hockeyspelare genom tidigare. Markus Näslund, välkommen till Tack så mycket. Hur mår du? Mycket bra, tack. Ja. Vi ser klassiska bilder från en lång NHL-karriär, inte minst. Är det kul att se det här fortfarande? Ja, visst är det det. Det, ja. det är ju klart att det, det, det är roliga minnen som, som följer med. Det. Så är det absolut. Att, det är ju faktiskt så att det ju först när man stannar upp lite grann efter karriären som man, man uppskattar det. När man är mitt uppe i processen så är det ju lätt att man, man fokuserar på alla små delmål. Mm. Men nu är du hemma i Sverige på heltid. Vi har bett dig att peka ut ett sommarställe. Mm. Smultronstället. Ja, precis. Ja, precis. Som samma sommarstället, kanske? Ja, det är, det är samma sak. Det i Vi har ett ställe ute på en ö i Höga kusten som heter Ulvön. och köpte det stället 2006. Och det har varit, Även under den aktiva delen, som, som vi var hemma under sommaren så har det varit andningshål, och man kan ladda upp batterierna och, och, och njuta. Hur var det att gå mellan liksom proffslivet i Nordamerika och lugnet på Ulvan i Sverige? Det tog ju såklart eh, några veckor innan man landade, när man kommer hem på somrarna. Så är det ju. Eh, för det blir ju högt tempo och det, det är såklart mycket, mycket större städer. Eh, men jag har alltid gillat det här med, med hav och, och natur och känner att man, eh, man, man kopplar bort allt annat. och kan... Ja, Känna att man, man njuter av livet när man är ute. så ja, för Kontrasten måste, bli väldigt, måste då ha blivit väldigt stor liksom från allt stå hej som var kring dig under alla dessa år i NHL, och så komma hem till... Ja. Jo, visst. Och, och, och Men på något sätt... För jag har, vi har, både jag och min fru är från Örnsköldsvik och har haft eh, lyckan att, att haft vänner och, och familj kvar där under alla år. så att man ändå haft en, en gemenskap. Och, och det har varit, jag tycker att det har varit väldigt viktigt att få byta miljö och kunna som jag sa, ladda om igen för, för nya utmaningar. Ja, du lämnade ju modehockey, här, general manager-posten. Vad gör du nu för tiden? Jag håller på med lite olika projekt eh, så jag kan styra min vardag på ett annat sätt än vad jag gjorde när man är, när man är fullmatad med uppgifter som, som man är i, i, i en sån verksamhet. Så jag har varit över en hel del faktiskt i Nordamerika under den här, det här året som jag inte har jobbat med hockey. Och, eh, bland annat hjälpt Fjällräven lite grann i en rådgivarroll under deras etablering i Nordamerika, och eh, lite andra grejer också. Men Hur rik blir man på en hockeykarriär? Behöver du jobba någonsin mer? egentligen? Det beror ju såklart på vad man kräver för levnadsstandard. Men, men vi har ju tur, vi hockeyspelare, att, att det är ju väldigt höga löner. Så är det ju, absolut, men eh, jag tror inte man mår bra om man inte får göra någonting och, och ha utmaningar. Sen är det ju, I det här fallet tycker jag att det är jätteskönt att, att jag äger min tid nu Att jag kan bestämma vad jag vill och inte vill göra. Hur mycket av hockeyn har du med dig i det du gör idag? Då? Hur mycket, har du hjälp av det? Så att säga? Ja, det, det tror jag faktiskt. Jag tror att man lär sig en hel del. Eh, även fast det blir andra saker man, man ägnar sig åt nu, så just det här med att... Eh, Ska du nå framgång i du än tar, tar an så, så tror jag att förberedelserna är väldigt viktiga. Eh, eh, och så kanske målmedvetenheten också, att man, man vill lyckas. att Det, det är en drivkraft. Mm. Det här med mål, då? Jag tänker att, eh, inom idrotten så är de ju väldigt tydliga och man vet precis vad man kämpar och strävar efter. Har man ja. en, ett behov av att sätta upp såna även privat när man lämnar sin mm. proffsidrott? Det är väl kanske individuellt, men för mig så, så så är det ju som är, det blir det lättare att sträva efter nånting då. Och, eh, det som är svårt, tycker jag, som, som för detta idrottsman det är ju att det blir så tydligt när man håller på med en och, och Det blir en sån kick när, när, när man når målen. Eh, så att just den känslan kanske man inte får i, i nästa etapp men ändå så, man får försöka hitta de här bitarna som gör att det blir något drivande. Tänkte du tillbaka till de stunderna? Med laget, och uppleva ja, det gemensamt. Absolut. Hela resan med, med ett lag eh, är ju fantastiskt. Det blir ju som en familj. för att Du, du träffas ju varje dag under nio, 10 må månader om året. Och, eh, själva matchen och, och den biten är väl en sak, men det är ju allt annat också som följer med, med tid under, eh, under träningar och i omklädningsrum innan matcher och efter, och, och resor och så där. Mm. Laget är förstås viktigt. Om du tittar tillbaka på karriären, då, Vad tycker du själv var höjdpunkten? Ja, jag, jag tycker det är svårt att, att peka på något speciellt. Jag, jag, jag skulle säga just relationerna man har, har fått byggt och, och, och vänner som man har lärt känna utan och innan på grund av att man har gjort det man har gjort. Mm. Det är inte så här, menar, vi som tittar utifrån... Ja, vi rankas som bästa spelare 2003 och det är medaljer här och där. Det är inte det. Nej, det är... Men jag, jag, visst är det... Och det är väl kanske en grej som också är mer en, en summeringsgrej när man är klar med hockeyn vad man har uppnått. Men, men det man tar med sig, de starkaste minnena är ändå de här andra grejerna, känner jag, som, som jag värderar mer. Hur tänker man på allting runt omkring? Jag allting tänker att eh, Du har ju satsat allt på hockeyn ja. sen barndomen, i princip. När man då får lite mer tid att tänka efter, ja. kommer de här tankarna? vad man hade kanske Om man hade valt en annan väg Nej. i livet? Ja, visst, visst skulle det funnits tid för annat men jag, jag känner att jag har inte gjort någon uppoffring med det jag håller på med. utan det har varit... Det har varit det roligaste som jag vet och, och, och har fått hålla på med det under så lång tid. Det är, ju, det är få förunnat. Så att jag ångrar inte något av, av de val jag har gjort under tiden. Sen är det klart att man, Visst, det är uppoffringar. Du, du spenderar mycket tid borta från familj. Du eh, har inte möjlighet att fira högtider ofta och såna saker. Plus att du alltid har någonting som gnetar i, i bakhuvudet. Du vet att du har grejer på gång. Men Eh, som jag, så, jag, jag jag tyckte att det var fantastiskt kul att hålla på med hockey ända sedan jag startade som liten pojke. Ändå lyckas ni hålla förhållandena vid liv. Du är inte ensam om att ha eh, din ungdomskärlek fortfarande vid din sida. Många av våra svenska ex-proffs har ju just lyckats med det. Det tycker jag är, det är en bragd, verkligen, ja, ja. vid sidan om liksom allt det vi pratar om nu. För Det måste ju givetvis vara en utmaning att, att fortfarande försöka behålla vardagen, ja, kontakten. Det. på det sättet, nära. Ja, Ja, visst. Jag, jag är jättelycklig att jag har kunnat behålla fru och familj under så lång tid. Men för Jag vet att vi hade någon statistik kring det där och framförallt när NHL-spelare slutar så är det en, en väldigt hög procent som skiljer sig. För Det blir ju en annan vardag då för familjen också när man är hemma hela tiden. och eh, Kanske frustrerad också under en övergångsperiod för det blir ju en tomhet, så är det ju. Eh, men, eh, Nej, det, det, det är kul att se att, att i alla fall i min bekantskapsgräns med, med hockeykillar, så har förhållandena hållit. Mm. Men, men kom den tomheten? Den infann sig även ja, för så, dig? Så är det ju, absolut. Det, det, och därför så var det viktigt för mig att, att hitta någonting att göra direkt. Jag sa till min fru att när jag slutade, skulle hon få sin tid men, men sen hoppar jag på ett jobb på en gång ändå. <laughs> så att, det gäller ju att ha förstående för fruar också. Men, så är det absolut, att det blir, en, det blir en omställning. jag tror att Det är väldigt viktigt att du förbereder det både ett och två år innan du slutar. Att, att du vet att det här kommer och, och att du kanske har en, en tanke på vad du ska göra. Markus, du kommer ju vara en av sommarpratarna i Sveriges Radio. nu i sommar Där Det brukar vara så att man delar med sig väldigt mycket av, av saker som, som ligger en nära och man har erfarenhet. Hur personligt känner du att du kommer våga vara? Ja, ja, så personligt som jag måste vara i, i, i hela historien. Jag känner att... Jag skulle gärna vilja ge kanske någon vinkling av, av saker som inte har, har skrivits om i media eller, eller tagits upp i intervjuer. Så, vi är inne i den här processen just nu. Och, och Jag ska faktiskt träffa min producent Henrik Jonsson här efter, efter det här programmet. Och, få lite hjälp så att det, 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 är, det är faktiskt en intressant resa som vi är inne på där också. Det blir spännande att lyssna på, det var spännande att prata med dig nu. Tack så hemskt mycket Tack för att du kom hit och var vår sommargäst i Nyhetsmorgon.